Lucy? No! Lucy! Vad händer? Spa! Ja, en smoothie! Kaputt! Ja. Alltså, så här mycket el kan du inte använda samtidigt. Aha! Alltså, det finns ju bara en viss mängd el man kan använda i varje hushåll. Skulle alla använda elen som ni gör, så skulle hela stan slockna och bli svart. Elen kaputt! Va? Ni måste ju lära er hur det här fungerar. Åk och snacka med Skövde Energi. De är grymma på sånt. Ja! Skövde Energi! Skövde Energi! Här inne gör vi el. Välkomna till Skövde Energi. El! Oj. Ja. Nu ska jag förklara hur allt med el hänger ihop. Ja! El kommer från vindkraft, vattenkraft, kärnkraft eller solceller. Sen går elen i stora kablar i luften. Oh, så här? Nej, mycket större. Ja, så här! Nej, ännu större. Sen går elen vidare. Det här är en transformator. Här gör man om elen så den ska vara lättare att köra vidare. Jaha, den här! Nej, den kan du inte koppla in här. Spänningen måste sänkas mer. Jaha, varför? Annars så sprängs den. Wow! Här går elen vidare till kabelskåp. Kabelskåp! Smoothie! Och sen så från kabelskåpet går det en liten kabel fram till fasadmätarskåpet på huset. Och sen går det in till en elcentral och sen till vägguttaget. Och i det vägguttaget kan du sätta in den där maskinen. Ja! Smoothie! Så här mycket el går åt i vanliga fall hemma. Och sen börjar ni förbereda er fest. Och då börjar ni med mer elprylar. Och sen tar ni ännu mer elprylar. Och ännu mer. Och ännu mer. Och sen blev det svart. Ni måste göra så här istället. Ni får köra en sak i taget. Så att det blir jämnare. Oho, yesi. Nej, ni måste turas om. Precis! Ha! Ha, sten, sax, påse! Okej, 3, 2, 1!